heter Lova, Emma och Olivia. Vi ska sjunga Set Me Free. I've seen the sky for the first time. I felt the breeze in my face for the first time. I feel so distant from the reality, and I'm free. Take my hand and fly away with me. And I wanna be, and I wanna be, and I wanna be. Hoping I would set myself free. I feel so distant from the reality, and I'm free. Take my hand and fly away with me. And I wanna be, and I wanna be, and I wanna be. Relationen är väl att min syster bor ju här. Och sen så är ju Umeå en fin stad att komma och shoppa. Jag har väl inte så här jättestor relation till Umeå. Men ja, som Olivia, jag brukar shoppa här ibland. Och har väl sådana människor jag känner här. Och, ja. Jag har inte heller så. Ja, min brorsa flyttade hit i höstas så att... Sen annars är man ju bara här typ någon gång och shoppa också. Ja, jag har ett ganska roligt. Det var typ 11-12. Så var vi med i ett idolkollo i Burträsk där vi bor. Och så fick man ju spela in en skiva. Och man var ju som jättenöjd. Man fick ju som hitta på ett eget artistnamn och så. Och så när man lyssnar på skivan nu idag så låter det ju för jävligt. Men ja, man var ju jättenöjd då. Så att, det är lite kul att lyssna på det. Ett musikminne jag har, ja men kanske när jag sjöng typ för första gången inför som en publik eller vad man säger. Det var på ett dop och så sen slutade det med att pappan till barnet som skulle döpas, han började gråta så himla mycket när man sjöng så han var tvungen att gå ut. Men jag hoppas att det var för han tyckte jag var duktig. Inte för att det låter dåligt, lätt dåligt, men ja. Jag tror inte det var därför. Nej, okej, ja. Mitt bästa är väl när jag var ungefär 10 år och jag skulle sjunga en riktig jazzlåt för första gången. Jag skulle sjunga New York, New York på hembygdsområdet i Burträsk. Och jag var skitnervös, jag var speciellt nervös för att min morfar var så nervös för han trodde inte att jag skulle klara den där låten. Men jag klarade den där låten skitbra och sen dess har jag ju älskat att sjunga jazz. Så det var ett ganska stort musikminne för mig. Då gör det. Jaha. Ska jag skriva mitt efternamn? Ja. Ja. Det är så jäkla snitt, det är svårt att skriva betyg.
Okej. Okay. Det ser som att det är ett L, det ska vara ett S. Nej, det är L. Öberg. Oberg. Oberg. Det står Olle, det var ju nästan passande. Min ny. Extremt jävla ful. Nej, det tar skitsnäggt.